Ja, det är tidigt morgon här i Damaskus. Folk har inte börjat gå ut än. Men som du nämnde så jag och några här i huvudstaden var vi av ljudet av kraftiga smällar i Damaskus. Både alltså från luftvärnet utanför Damaskus att alltså, skjuta ner de missiler som nu så Frankrike attackerade i Syrien. Så det här varade de här kraftiga smällarna, ljudet av kraftiga smällar varade 50 minuter alltså. Enligt den syriska statliga televisionen så har mål här i Damaskus, i Berzi, en forskningsanläggning som har attackerats av de här attackerna tidigt på morgonen. Nu även den statliga televisionen rapporterar att folk har börjat ut och demonstrera för att visa stöd alltså den syriska armén, den syriska regeringen ut alltså i centrala delen av Damaskus. Som sagt, det är tidig morgon här i Damaskus och där jag befinner mig alltså i huvudstaden så folk har inte börjat gå ut än. Det är tomt som ni ser, jag vet inte om ni kan se här bakom mig, det är tomt på gatorna. Men som sagt, alltså, de här attackerna varade i cirka 50 minuter. Igår så var risken för fall mindre än tidigare jämfört med de första 2, 3 dagarna alltså efter Donald Trumps hot. Men källor till Expressen här i Damaskus sa att man räknade med att om USA går mot mål i Syrien så ska de attackera högst 3 mål. Man har ju spekulerat om 9 mål. Men källor här i Damaskus sa att amerikanerna har varit i dialog med ryssarna om att de måste genomföra attacker alltså mot mål i Syrien för att president Trump har varit ute och hotat med att attackera mål. Och då nämnde källorna här i Damaskus att man räknar med att man ska ju attackera minst 3 mål. Och det har man nu har också, jag har lyssnat på presskonferensen med den amerikanska